allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag så gör jag en video i samarbete med Shekill. Och idag tänkte jag göra en try on haul. För att om jag tror ni gillar när man ser kläderna på istället bara för att visa upp det liksom. Så att idag kör vi en try on haul tycker jag. Jag har även en rabattkod till er som ger 20% rabatt på ert köp förutom beauty och sale-produkter. Så om ni uppger koden 20NAT så får ni helt enkelt 20% rabatt på ert köp, vilket är helt grymt tycker jag. Men varför dra ut på det här när vi kan sätta igång på en gång så vi kör. Alltså de här banden. Sätten. Jag tänker att vi kan ju börja med den här toppen jag har på mig som är så himla skön. Den ser ut så här. Det är en, gud vad heter nu detta igen? Bandeau-topp heter detta. Gud, jag glömde bort vad det hette igår också. Bandeau-topp, jag tycker det är helt perfekt längd på den. Jag har alla storlekar i XS, eller så här i minsta storleken. Och jag tycker om den här för den här sitter liksom bra. Den åker inte ner och man kan liksom hoppa och den sitter på sin plats. Plats helt enkelt, vilket jag tycker är jätte nice och jättebra till sommaren. Sen så har vi den här kjolen som är så himla söt. Jag har använt den här jättemycket sen jag fick hem de här plaggen från Shekill. Det här är en kjol i storlek XS och du kan knyta den hur hårt du vill. Så det tycker jag är väldigt bra för vissa av de här, eller vissa inte av Shekills kjolar, men vissa av kjolar kan man inte spänna åt dem utan de bara är. Så jag tycker det är nice att det finns sånt här band som man kan spänna själv. Och jag älskar den här kjolen, den är lite så här tygmaterial. Vilket är nice för att jag har ingen kjol som är så här tunn liksom i tygmaterial. Så det här, alltså, jag tycker det här är så snyggt, så somrigt. Och jag bara älskar det. Älskar det. Okej, så det här är nästa plagg. Och alltså jag tror, ni som följer mig på Snapchat och Instagram och så, ni har sett mig ha på den här så himla mycket. Alltså den här, jag lever i denna nu. Jag vet inte varför, men den är så himla skön. För nu när det är lite osäkert väder, typ det är soligt men ändå inte jättevarmt, så är den här helt perfekt för den är långärmad. Den är ändå alltså perfekt längd tycker jag om man vill ha kjol för att det täcker ändå ganska bra. Alltså den är så himla skön och ja, jag hade kunnat ta på mig den idag också, vilket jag ska, så att det är nice. Men den här tröjan eller den här, vad säger man, off shoulder tröjan eller ja, så jäkla snygg. Och alltså det är ju ganska, ja men basic att ha det så här. Men man kan ställa till det med en snygg väska och det har jag faktiskt. Här har vi en snygg grå väska. Jag tycker att den här är perfekt storlek. Jag har en som är mindre än den här, men den här får man plats i lite mer. Så det, du öppnar den så här. Det är en sån, vänta nu ska vi se. Det är en sån som man drar så. Och så öppnar man den. Sen så är här ett fack här. Ett mindre fack här som du kan stänga. Och sen ett fack här som är lite större. Och det här gillar jag. Alltså jag tycker verkligen om den här. För du får plats med mycket. Och den är inte alltså så här för stor. Så du inte orkar liksom gå och bära på den. Och det finns även så att du kan ha den så. Som en liten handväska så. Du drar ner den ena så. Så den sitter där bak. Och sen så kan du ju lägga över den över axeln så. Eller om man bara vill gå så med den. Och jag älskar den här väskan lite mer för att man kan ha den så här och justera den själv liksom. Det tycker jag är ett stort plus i kanten på de här väskorna. Skitsnygg, jag dör den här väskan och klädesplaggen. Sen så är det faktiskt så att jag har två stycken klädesplagg som min älskade mamma fick för att hon gör väldigt mycket för mig och jag kände att hon behövde lite nytt i garderoben. Så hon fick två stycken klädesplagg och jag slänger in bilder på dem här. Och den gröna skinnjackan, jag kan säga att hon lever i den gröna skinnjackan. Alltså hon har inte på sig någon annan jacka nu. Hon älskar den och ja, jag älskar alla mina skinnjackor. Jag har alla färger som är helt sjukt, men jag älskar dem. Och sen den här röda klänningen, den var lite för liten fast det var ju storleken, den största storleken. Och nu vet ju hur min mamma ser ut ungefär. Men annars var den jättefin, jag tyckte om den jättemycket.
Men tyvärr var den för liten. För jag kände att hon behövde något nytt i garderoben liksom. Sen så har vi den här klänningen. Jag vet inte hur snyggt det är nu med swite tights till det här. Men det får vara ändå för att jag orkar ju inte ta av dem då. Men vi struntar i tightsen för det är klänningen som räknas. Alltså jag tycker om den här extremt, extremt mycket. Jag tycker den är väldigt, väldigt somrig och härlig. Men jag hade velat vara lite, lite mer brun i den. För jag känner att klänningen är i samma hudfärg som jag har. Så att det var snyggt att vara lite brunare tycker jag. Men annars, jag tycker om den så himla mycket. Jag kommer använda den här sjukt mycket i sommar. Och något som är bra med den är också att den inte är så himla genomskinlig. Och det tycker jag om för att klänningar som är genomskinliga... Oh my god, jag hatar det. Alltså verkligen. Sen så är det även sån här omlott här. Och du kan knyta upp den. Och då, vänta jag kan inte se. Om man knyter upp den så här, så är det fortfarande fast här. Liksom, nu ser ni allt här. Men det är fortfarande fast. Vilket jag tycker är superbra. Jag ramlar lite där, tack hej. Så att det tycker jag är bra. Man kan spänna den hur hårt man vill det. Vill. Som jag också är väldigt, väldigt bra. Ja, jag tycker om den super mycket, super härlig, väldigt somrig, så att den här kommer jag rocka i sommar. Yeah. Detta var den här try-on-hallen i samarbete med Shaquille. Glöm nu inte uppge koden 20NAT för 20% rabatt. På allt förutom beauty och stilprodukter. Om du tittar någonting snyggt som jag beställt hem så lovar jag att det finns någonting i din smak på hemsidan ändå. Så om du vill byta ut din garderob lite grann och få lite sommarkläder så. För de har sjukt snygga sommarkläder. Så gå in och checka Shaquilles hemsida. Och alla klädesplagg och väskor kommer att finnas nere. Länkar här nere i beskrivningen. Och även till Shaquilles hemsida. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Ni får det så jättebra tills vi ses i nästa. Puss och kram, I love you. Hejdå!